Varmt välkommen tillbaka igen, Willis här. Vi ska fortsätta i FreeCAD. Vi ska jobba med lite nya verktyg. Verktyg som du kanske har jobbat mer med kanske än de vi har visat tidigare. Vi ska jobba med det här verktyget då, som heter avrundning. Eller fillet som det heter då i programmet. Vi ska prata om fasa eller chamfer. Vi ska prata om släpning som heter då draft i det här. Och vi ska prata om tjocklek, thickness. Så välkomna, så kör vi igång det här genomgången. Då är det så här att jag har förberett lite grann här. Vi har gjort en liten figur som ser ut så här. Jag har gjort en liten nedsänkning, en pocket, och jag har gjort ett hål. Så vi ska se hur vi arbetar med fasning och avrundning här. Och de verktygen här som vi har, de kan man alltså välja. Antingen så väljer man ett helt face. Det betyder att den kommer att ta alla linjer eller edge som finns på det facet. Så om jag väljer det här facet och så trycker jag på avrundning. Kan höja lite grann så vi ser. Vi tar 3 mm där så vi ser tydligt vad som har hänt. Nu har jag valt liksom hela det facet och tar den med alla linjerna. Vi kan välja en linje och vi kan välja en linje till genom att hålla kontroll nedtryckt. Vi kan också välja en linje och så väljer vi avrundning. Och när vi då står i den här sidan till vänster så kan vi markera fler. Så vi markerar och då ser vi att den första vi har valt är lila. Och sen får vi en lila till. Och en lila till. Och så bestämmer vi att vi ska ha det facet också. Så tittar vi nu på vänster sida så har vi valt Edge 1, vi är 9, 4 och Face 3 här. Och så väljer vi OK. Och då ser vi att den har valt de linjerna och det facet som vi har klickat i. Vi använder en retur där. Och här kan man ju välja en separat. Och den tar vi på avrundning sådär. Och trycker OK. Och sen kan man ju välja den där, tar vi den på fasning. Och vi markerar fler. Och trycker OK. Och ser vi att vi kan blanda lite grann här. Och sen kan vi även göra den här bottenplattan, ser ni. Vi markerar den och klickar på avrundning. Så där har ni lite grann hur vi använder de här verktygen. Vi ska göra så här att vi klickar på cancel. Vi backar tillbaka där. Och så ställer vi oss där. Och vi markerar den ytan och vi paddar upp den bara 3 mm. Eller vi kan ta 2 mm, sådär. Och då har vi ju kommit till ett läge att jag vill avrunda den här kanten. Och när jag klickar på den och väljer avrunda så går den till 1 mm som ligger då default. Och väljer jag en till. Då ser ni att då går den inte längre. Den går alltså bara ner till nästa edge. Då kan man göra så här att man trycker cancel för att komma runt det här. Så klickar man på pad till vänster där och så rullar man ner. Så står det refine här, false. Då klickar man på true. Och då ser vi, då har vi smält ihop den påbyggnaden vi gjorde. Och nu kan man då fortsätta med att fasa ur den där. Jag ska ta där. Hur mycket man nu känner för.
Därför att det är så här, nämligen om vi backar tillbaka här och så sparar jag den här delen, så kommer den här edgen inte att finnas med så att säga, i själva produkten färdig för utskrift, utan det är bara i själva skissandet som den ligger där. Så där kan du komma runt genom att då välja Refine, så smälter man ihop påbyggnaden med den som är under där. Och då är vi tillbaka i vår lilla box som vi har här. Och så ska vi titta lite grann på släpning. Jag ska väl säga så här att det här verktyget har jag själv inte använt. Jag har använt det någon gång men inte i mina produkter. Men jag ska försöka göra en liten snabb genomgång på vad det handlar om. Man kan alltså ändra riktning på det här facet. Snett och fram och tillbaka så här. Jag ska ta ett exempel. Om vi nu väljer att jag vill ändra riktning på det här facet. Då markerar jag det och så går jag upp och klickar på släpning. Då ser ni att det blir lila. Jag ska titta lite uppifrån. Och det syns väldigt svagt. Men den här linjen, den går utåt 1,5 grader bara än så länge. Så det syns nästan inte. Om jag sätter 20 där, då ser vi hur den har flyttat ut. Så där. Här kan man då ändra den här riktningen på den här. Så jag kan välja ett neutralt plan. Då ställer han sig i utgångsläget. Och så vill jag ändra så att den fortsätter utåt häråt istället. Så klickar jag på den. Då byter den riktning utifrån den här facet. Vi kan göra så här att vi markerar fler. Vi klickar på markera. Och då ser ni, då går den tillbaka. Den där är vald eftersom den är lila. Face 2, 4 och 2. Och trycker OK. Då ser vi hur den växlar båda två. Jag högerklickar på draft här borta. Edit draft. Och så vill jag ha lite fler face. Jag vill ha det här. Vi tar 3:an också. Och så vill jag ha det facet. Och så OK. Då ser vi att den har valt alla 4 utifrån den här edgen, eller den här platta ytan. Så de fortsätter alltså ut var för sig. Jag klickar på draft, edit draft och så väljer jag då omvänd riktning. Och då ser ni, då har den valt åt andra hållet. Vi trycker cancel. Och så ska vi ta bort det vi har gjort. Så nu står vi i utgångsläget igen. Jag vill ändra den här ytan. Klicka på den. Och så trycker jag på släpning. Den blir lila. Och så kan jag prova och se vad som händer. Då ser vi att den klättrar neråt. Men jag vill att den ska gå uppåt. Jag väljer neutral plan. Och så väljer jag den här ytan då. Och då får jag den att knalla uppåt. Så jobbar man med att ändra face. Och det finns fler funktioner. Men som sagt, jag har inte jobbat med så mycket. Så jag ska inte gå in på exakt hur man gör. Det finns säkert fler varianter där. Så vi trycker OK där. Och så ska vi titta på boxen här. Vi ska ta nästa verktyg. Vi kan låta den stå kvar i som vi har byggt den. Och sen ska vi använda tjocklek. Vi markerar ytan som vi vill använda. Och så klickar vi på tjocklek. Vi kan sätta 4 mm där för att visa lite grann. Om ni tittade nu när jag tryckte OK så bygger den utåt hela tiden. Våran box som vi har här nere, den är ju 10 centimeter bred och 5 centimeter bred och 10 på längden. Och det är det här måttet som är skissen.
Det måttet är skissen. Om jag väljer inåt, då ser vi, då är det här som är måttet. De här 4. Eftersom man bygger inåt. Och då ser ni också att vi fick en skarp kant här. Om jag väljer utåt igen, då ser vi att den står cirkelbåge här. Det blir mjuka linjer runt om hela. Om jag väljer skärning så får jag raka kanter. Där har vi hur man jobbar med en box. Men kom ihåg det, när man i default så bygger den utåt och cirkelbåge. Väljer man inåt så blir det raka linjer. Nu har vi lagt upp en liten ny kloss kan man säga. Och då har jag gjort en oktogon här. Och när det gäller avrundning och fasa så är det samma principer som gäller där. Man markerar ytan och så klickar man på avrundning. Så blir den snygg och fin. Och du kan fortsätta markera de som du vill snygga till och trycker OK. Här ser vi då att den har gjort alla runt omkring där, men bara de här 3 som jag markerade. Och det gäller ju likadant på fasa. Vi backar tillbaka till våran kloss igen. Och så kommer vi då till den här med släpning. Om jag markerar den här ytan och så väljer jag släpning. Vi ser att den blir lila. Och så sätter jag 15 där. Och då ser vi att den har flyttat ut vinkeln här 15. Och jag vill inte att den ska gå så. Jag vill att den ska gå snett utåt så här. Då klickar jag på neutral plan. Och då blir det automatiskt att han väntar på att jag ska välja något. Och så väljer jag då den här ytan. Och då ser vi hur han plockar ut här utåt istället. Jag kan fortsätta ut så ser vi tydligt hur han har växlat ut den där. Och nu kan jag ju välja då en till. Då ser ni att den är lila. Och så tar jag den också. Trycker OK. Och då ser vi att den har gått ut, men han har också tagit med den här delen. För den edgen måste ju följa med ut här. Så ser ni hur den blir när man ändrar om de här facen. För facen måste ju följa med. Så om jag nu exempelvis väljer draft, edit, draft. Då ser vi att de är 2 som är valda. Och så väljer jag de 2 också. Och så väljer jag OK. Här ser vi att jag har valt face 10 som är det här facet. Och 36 grader. Och så väljer jag OK. Här ser vi då hur han har bytt form totalt. Och fortsätter man då och väljer den här tjocklek så kan man markera tjocklek. Markera ytan, klicka på tjocklek. Så ser vi hur den har byggt ner snyggt och fint under alltihop här. Vi kan trycka cancel. Vi tar bort draft. Så han är tillbaka i utgångsläget igen. Vi kan välja, håller kontroll nedtryckt och väljer de 3. Och så klickar vi på tjocklek. Då har han gjort en liten fin sån här fack som man kan ha Melitta-filter eller något sånt där i. Vi trycker cancel. Jag kan också välja den här ytan bara. Och tjocklek. Här ser vi hur den har holkat ur det hela. Och så ändrar man då. Kan även där välja skärning. Då får vi raka kanter ser ni. Eller
cirkelbåge och inåt. Och så väljer vi 3 millimeter. Så där ser ni lite grann hur man kan jobba med tjocklek. Här har jag då skapat en annan profil som är då solid helt igenom. Och den här har jag skapat utifrån additivt rör, där man har alltså då en linje så här, och där vi har lagt alltså 4 stycken sketcher som följer, och det visar jag i en annan film hur man skapar ett sånt här rör. Och man kan ju titta på det lite grann om jag tänder alla sketcherna här och tänder pipe, så ser ni lite grann hur jag har gjort där. Här har jag alltså då skapat, nu ligger det en sketch till där nere som vi inte ska ha egentligen då, men det spelar inte så stor roll. Men jag har alltså skapat en linje i 3 delar. För i och med att du skapar en i taget så här, så får man en punkt. Och då kan man placera ringarna vid varje punkt i en linje så här. Och då skapar man då en additiv pipe som ser ut så här. Och jag vill bara visa det, att det går alldeles utmärkt då att även göra tjocklek i ett rör så här. Så väljer jag den och klickar på tjocklek. Nu ska jag använda den så att den blir aktiv först, så där. Markera den, klicka på tjocklek. Och då ser vi att vi har skapat ett rör, men det är botten. Och då ser vi att vi har skapat ett rör, men det är en botten på den. Vi trycker cancel och vi gör om alltihop. Vi klickar på den ytan och vi klickar på det facet här nere. Och nu klickar vi på tjocklek. Då har vi fått ett hål där, och vi har även fått ett hål i botten. Jag ska släcka den där sketchen där. Den är det, tror jag. Släcka den. Sådär. Då gör vi om det, ska vi se. Då markerar vi den ytan. Och vi markerar den ytan. Och så klipper vi då på tjocklek. 3 millimeter. Och inåt. Så där kan det se ut om man även jobbar då i en pipe, ett rör. Och sen ska vi titta på nästa. Vi kan släcka ner de här 2. Och så tänder vi en annan som jag har gjort. Och den har jag då skapat utifrån det här verktyget. Additiv profilsvepning. Vi har alltså 3 stycken skisser som vi har skapat. En som ligger här nere och en som är här uppe och en på slutet. Alltså ingen linje emellan. Vi kan titta på hur den ser ut. Där har ni de 3. Och då väljer man den första här nere. Där. Och sen går man upp på additiv svepning. Nu har jag gjort den redan, därför får vi då man går från steg 1, steg 2, steg 3. Och så får man då en pipe. Så där. Och thickness blir ju samma sak. Där har ni lite genomgång hur man använder tjocklek och hur man använder thickness. Hoppas det har varit till glädje. Och sen kommer jag tillbaka med lite mer så småningom. Ha en bra dag. Hej!